Ja, Fredrik Sandqvist. Förlust idag mot Falun med 7-6 efter förlängning. Två mål från din sida idag. Det är en match annars. Igen, jag tycker inte vi är bättre än dem, jag tycker inte vi är sämre än dem. Det är lite... Jag vet inte, det är svårt att säga. Mycket enkla mål kanske gör, allt mål och dålig markering och sånt där. Det är sånt som händer. Ja, det känns som ni var på väg där ett tag i speciellt andra perioden. Kanske kunna rycka eventuellt och få en tvåmålsledning och kunna kontrollera matchen. Men ja, det kom av sig igen. Jag vet inte om de kontrade in någon boll där eller? Ja, skitsamma i alla fall. Jag vet inte. Svårt att säga så här när man missar slutspel. Och... Men, ja. Du är själv inne på det lite grann. Ni missar slutspel nu. Ni har två återstående matcher mot Sjöbad. Svårt att motivera sig kanske inför Nej, men vi kommer såklart gå in med 100% inställning och försöka vinna de matcherna. För att kanske komma nya i serien eller vad det kan bli. Mm. För åtta går inte. Nej, man väl ska blicka tillbaka på säsongen som har varit nu då, och jämfört mot förra årens säsong. Jag tycker att ni har gjort bättre i år så. Vad har ni blivit bättre på som lag? Ja... Det är svårt alltså. Jag har fått mycket bra spelare till laget som har gjort väldigt mycket poäng. Liksom. Billy ligger bra i poängtoppen. Så det är mycket där också. Skönt gäng, funkar bra. Så. Vi kollar lite grann framåt nu ungefär och kollar lite grann nästa säsong. Vad tycker ni behöver förbättra för att kunna nå slutspelet? Jag tycker att försvaret är alldeles så dåligt ibland. Alltså. Där måste vi kunna göra bättre. Alltså. Till sist nu då, en liten snabb fråga. Vilka tror du står som slutseger i Malmö Arena? Där det är Varberg såklart. Varberg såklart. Ja, vi tackar så mycket för nästa säsong och önskar lycka till i år. Tack så mycket. Tack.